Och vi har med oss Per Ulrik som har lirat Ryder Cup 2 gånger, 95 och 97, och har många bra skalper där. God morgon, Pu. God morgon, Steffi, Steffo och Jenny. Det är väldigt spännande det här, tycker du inte det? Jo, det här är fantastiskt. Det är höjdpunkten på golfåret. Ja, vad är det där? Man brukar alltid säga det, att golf är en individuell sport, men här plötsligt blir det lag och då blir det så extra stort. Är det så enkelt? Ja, det är ju värt så mycket mer i och med att du spelar för 11 andra och en hel kontinent eller i ett land så att säga. Så att det här är... Spelar man själv och det går dåligt, det är helt okej. Man kan gå och gömma sig, men här är du utsatt på ett helt annat sätt. Mm. Och Sten som går ut i första bollen för Europa. Har du pratat med honom på morgonkvisten? Inte på morgonkvisten. Han laddar nu. Men i förrgår så var jag och Pierre fullt ute och tittade på dem när de spelade. Och han är på gott humör som vanligt, Henrik. Och han... Vi pratade lite, småsnackade lite om allt möjligt. Men vi pratade mer form med hans coach... Torsten Hansson som är väldigt involverad med Henriks spel. Och han berättade att Henrik har tränat väldigt mycket sista veckan och ändrat lite i puttningen. Puttningen har inte gått så där bra, riktigt bra i år för Henriks. Men det långa spelet har suttit så att han har bytt grepp och han har bytt putter. Och han har gjort en mönsterbrytning helt enkelt, vilket är bra när man har puttat dåligt. Ja, det är bra. Du, vi är mest rädda för din gamla klasskompis. Visst var du klasskompis med Phil Mickelson, va? I amerikanska laget? Ja, vi gick på college ihop i Arizona. Ja. Han är ju väldigt farlig. Är det den värsta amerikanen? Ja, han är inte i bäst form, men han är väl den som är mest oberäknelig runt grinerna. Och i och för sig har han inte spelat så bra i år, men... Han kommer att prestera bra när han spelar för USA. Ja, han är ju alltid bra. Hur tror du det går då? Ja, alltså på pappret så ser ju Europa lite starkare ut än, än USA. Men det här är ju Ryder Cup. Jag skulle säga att på världsrankingen har vi de bästa spelarna uppe i toppen. Men totalt sett jämnheten har amerikanerna. Så det är en helt öppen historia. Mm. Och det finns ju inga favoriter här, men journalisterna tycker att Europa är favoriter. Men jag vet precis hur det känns att stå på första tid. Oavsett om du möter världsettan så har du bra chans att slå honom på 18 hål. Att stå där på första tid, blir man lika nervös som en sån här amatörspelare kan bli? Till exempel jag när Steffo står och tittar på när jag ska slut. Ja, du kan hundradubbla det. För att på Ryder Cup, det är... det är det enda jag inte saknar, just den nervositeten man har på första tee. Här sitter 2000 åskådare och sjunger skotska och europeiska visor på första tee. Och nervösast av alla kommer Steven Gallagher vara, som är enda skotten i fältet. Ja. Och det är hans första Ryder Cup och han är rookie. Vi håller tummarna framför tvn. Ja. Tack snälla för att vi fick ringa upp dig. Ja, tack själva. Det blir en underbar helg.